Matchen är 3x3 minuter lång i 52 kilo A-klass. I samarbete med Lyft Stockholm, det enda ljuset i din depression. Och nu introducera först i den blå ringhörnan en fighter från Gävle Fight Camp. Hennes rekord 19 vinster och 5 förluster. Hon står 164 cm lång och väger in på 52 kilo. Presenterar Johanna Persson! Hennes motståndare i den röda ringhörnan, en fighter från Impact Kampsportcenter. Hennes rekord 12 vinster och 5 förluster. Hon står 167 cm lång och väger in på 51,8. Presenterar svensk mästarinna Uma Gali! Shit!
Domarna dömer 2-0 för er vinnare, Rödingen!